Ja, exakt. Så gör du på något sätt något på en gång. Det är för att det är nära. Du kan inte gå till webben. I have a question about that. Nej, det har vi inte. Det är bra förklaringar.
future for people who have fun with it. Thank you.
be extruden istället för en skruvextrud. Så det finns alla möjligheter att modifiera. Skulle man göra det, då skulle man bygga ett nytt system.